1978. Hisspartnerbåt. Jaha. Nej. Jävlar vad snabb de var. Så sen måste vi pröva det här. Nej, inte bara mark. Jo. Nej. Jo. Jag skiter i vad du säger. Anda. Våning 5. Hallå. Va? Nej, låt det bara.
musik. Det blir inte vart de tar. Ner vägen. Kommer göra. Va? Okej då. Vadå, kommer det smälla? Nej. Hello baby. Som stoppar den, eller? Vadå? Var det du som stoppar den där? Hissen? Grinden? Ja. Jag tror att han har en magnetlås, ja. Våning 4. Titta. Jag vill att det ska åka högst upp. Det står där typ. Våning 4. Ja, det räcker. Bottenvåning, entré. En gammal kärring på taket. Det är ju nog resten. Det är logiskt allt.